Hej och välkommen till Nordiska Textilakademin. Johan Sandström heter jag och är utbildningsledare här. Utbildningen till textiltekniker är på 400 yrkeshögskolepoäng, vilket motsvarar cirka 2 år. Innehållet i den här utbildningen är maskinkunskap, industriteknik, materialkunskap och bindningslära. Det som är speciellt med den här utbildningen är att cirka 50% är förlagt ute hos företagen som praktik, det som vi kallar för LIA, lärande i arbete. Efter att du har tagit examen så kan du arbeta i en produktionsnära miljö såsom vävlagare, stickmaskinställare eller varpare. Det är yrken som växer då branschen har ett stort behov av utbildad personal. Du som har ett stort intresse av maskin och produktion ska definitivt söka den här utbildningen, då branschen har ett skriande behov av utbildad personal.